här, John är här. Så, John, var är du i klumpen? Här står jag i klumpen. Tänk att du ska kvar. Ja, okej, okay, cool, tack. Det är någon som ska vara här. John, jag tror John. Ja, John, ja. Igen. Position master. Nej, jätterolig för Hashtag fail. Fy fan.